Hästleda IP med Danne Mellberg, tränare i Ljustorp. Ljustorp som haft en allt annat än lyckosam säsong och idag är avslutningen med 0-10 mot Alnö. Ja Danne, det har inte varit någon rolig säsong för er kan jag tänka mig. Nej, det har varit en tung säsong. Jag har fått kämpa på mycket bara för att få upp folk till matcherna helt enkelt. Det är tråkigt för i vintras hade ni mycket folk. Ja, det flyter på bättre i NCC. När vi har verksamhet där då är ju närmare för folk att komma och det är varmt och skönt. Sen när vi flyttar ut och tränar ute i Ljusstorp då blir det för långt att åka. Folk blir bekväma helt enkelt. Och ändå har en fantastiskt fin utläggning, anläggning där ute med kanske en av Melpas bästa fotbollsplaner. Ja, vi har ju det. Otroligt fin anläggning. Fin grön matta vi har. Otroligt fint. Ja. Vad är det som gör att folk bara slutar? Är det liksom syltryggar eller är det... Inte de rekaste faktiskt. Det är ingen som har sagt någonting och du har inte pratat med någon som har slutat eller? Det är otroligt mycket folk som har försvunnit utan att ha sagt någonting. Om man försökte ringa och jaga dem och sen de svarar helt enkelt inte. Det är otroligt. Ja, det är inte direkt någon lagmoral eller ställa upp för lagkompisarna direkt. Nej, man blir fundersam hur de klarar övriga livet. Många. Frågan är vad tror du händer nu med Ljustorp? Tror du att klubben försvinner? Damlaget försvann för ett par år sedan och ja, hur känns det för er nu? Eller känns det för dig rättare sagt som har fått driva det här nu? Ja, jag personligen kommer inte träna Ljusdorp nästa år. Men jag kommer att försöka vara i bakgrunden för att få ett lag i någon slags form. Kanske samma form som Indor har en gång i veckan plus match. Det är väl något sånt man får hitta på. Och lira på helt enkelt. Ja, det ska vara kul. Träffas en gång i veckan, latcha lite boll. Sen spela lite match och roligt umgås. Men det är bra att det finns en Mellberg kvar i Mellberg i alla fall då. Ja, det är viktigt. Ja då, lycka till i alla fall och tack för i år. Ja, tack så mycket Janne. Bra jobbat. Ja.